Jag har målat mina naglar, jag kan inte stänga dörren. Jag ligger gött. Nej du. Det har inte hänt så mycket i år tycker jag. Nej, inte har hänt så mycket. Man måste vara lite besviken. Dålig med glada år. Men du vet inte hur de vinklat eller vet du. Nej. Typ den här scenen med confession och glas som är kastat, så har varit säkert en jättestor grej. Ja, för sig. Förstår du vilken stor grej det var? Det är ju det största bråket som har varit i Big Brothers historia. Det var samma. Vad hände då? Ja, när Tina blev våldsam här inne. Det är ju liksom, det finns inget i Big Brothers historia som har varit så liksom någonsin. Har inte det? Nej. Galet. Har du inte varit en riktig fight alls någon gång? Inte så där. Det där är det värsta sättet. Alltså, ja. Det värsta var att jag var mitt i det alltså. Nej. Nej, jag var inte mitt i det. Du var mitt i det. Ja. Du var mitt i det. Jag var på sidan. Jag var inblandad. Stackars. Var du stygg då, Claes? Nej. Du var snäll pojk. Jag var väldigt lugn och beskedlig. Ja. Fast jag sa en kommentar som utlöste det. Det kan vara känsligt ibland. Ja. Flickor är känsliga. Vad sa du? Att? Flickor är känsliga. Ja, så känslig kommer jag aldrig bli i hela mitt liv, kan jag säga. Så jag beter mig sådär.